Hej och hjärtligt välkomna till oss på Träffpunkt Laurentigatan. Det kan vara lite klurigt kanske att hitta oss eftersom vi ligger på en innergård. Men kommer man från Bredgatan som går mellan Allhelgonakyrkan och Domkyrkan så finner ni oss vid Vänskapens hus. Där är en port in och så går man in på innergården och så kommer man till oss. Och vi tänkte visa er runt lite, berätta vad man kan göra här hos oss. Så häng med! Varmt välkomna! Här står vi mitt i träffpunkten. På den sidan har vi en stor vävsal som de som är vävintresserade får gärna komma hit och väva lite. Här har vi källaren. Där i källaren har vi biljard, bastu och gympasal. Och ja, 2 dagar i veckan har vi sitt gympa i källaren. På den sidan har vi en liten bibliotek. Där har vi många cirklar, skrivarecirklar och frimärksgrupper som kommer hit. Längst ner har vi stora salen. Följ med mig så kan vi visa vad vi har där inne. Här på den här stora salen har vi många aktiviteter, föreläsningar, musik. Vi har även SeniorNet som brukar komma hit och hålla IT-café där man kan få hjälp med digitala frågor, till exempel datorn eller mobilen. Vi har konstnärer som kommer hit och visar sina tavlor och berättar om olika tekniker, olja, tusch, akvarell. Det spelas kanasta, vi har fullt hus med bridge. En dag i veckan, då är det fullsmockat i hela salen här. Vi tycker i alla fall att det är ett väldigt mysigt rum detta här, den stora salen. Med utsikt över innergården med kullerstenar och 1700-tals hus runt omkring. Och bredvid stora salen så har vi ett litet gym kan man säga. I väldigt liten skala, men där finns en roddmaskin och en träningscykel. Och man får gärna komma hit och träna en stund om man vill det. Jag heter Lena Godin och jag bor här på Sankt Laurentigatan 18 sedan 3,5 år tillbaka. Hej, jag heter Felix Ekman och första gången jag kom hit det är för 4-5 år sedan. Och det var för att jag fick reda på att det fanns en nybörjarkurs i Bridskär på träffpunkten. Det var ju trevligt så jag gick med i den fast den hade pågått ett par gånger tidigare. Jag heter Britta Broberg. Jag har goda minnen av denna träffpunkten och sen flyttade jag hit och då blev det ju liksom mitt andra hem kan man säga. Träffpunkten är ju en del av vårt boende här i huset och det är ju en tillgång. Absolut är det en tillgång. Man kan liksom kvista ner här när man vill. Man kan gå ner och ta en kopp kaffe, man kan gå ner och läsa tidning, man kan prata med folk sådär då. Nu i ett antal år har jag ju haft en skrivarcirkel här. Vi gör någonting som man borde göra på alla träffpunkter. Vi skriver vårt liv. Det är därför att det är något terapeutiskt med att skriva. Och så har vi ju så förskräckligt roligt förstås. Vi har ju väldigt roligt. Jag försökte få igång en liten springgrupp. Alla var kanske inte entusiastiska inför att vara ute och springa, men vi kan ju vara ute och gå i alla fall. Men det har landat i att vi är 3 stycken. Vi springer 3 gånger i veckan. Också en trevlig aktivitet och som vi aldrig hade gjort om inte vi hade samlats här på träffpunkten. Man ska inte vara rädd för att komma till träffpunkten när man har blivit pensionär, inte före heller. Men det är ett väldigt trevligt ställe att träffa andra människor på och bara sitta ner en stund också. Kanske läsa någonting.
Det bästa är ju att det är ett väldigt positivt bemötande. Kaffet är påsatt så man kan se till att få sig lite kaffe. Och ett andra hem för oss kan man säga. Och det gäller för hela min grupp. Alla känner lika stor glädje av att gå hit. Det är ett gott klimat. Man känner sig välkommen när man kommer hit. Jag tycker absolut att man ska använda sig utav träffpunkten. Hoppas att ni har blivit nyfikna på Träffpunkt Laurentiusgatan. Att ni vill komma och besöka oss. Vi skapar ju den här träffpunkten tillsammans med er. Vi vill ta tillvara era intressen och erfarenheter. Och kom gärna med förslag och idéer på vad vi ska göra här. Ja, med det så vill vi bara säga hoppas att vi ses.